Hej och välkommen till en ny video på min kanal. Jag heter Marie Ekblad och om du inte redan prenumererar så tycker jag att du ska göra det. Idag så ska vi prata om Canons mest prisvärda objektiv, nämligen det här. Har ju flera fasta 50mm objektiv och det här är 50mm 1,8. Jag har ju 50mm 1,2 när jag fotar mina professionella bilder och så finns det även ett mellansteg 50mm 1,4. Det här objektivet finns i två versioner, så det här är 50mm 1,8 version 2. Och anledningen till att jag vill prata om det idag är att det är ett väldigt prisvärt objektiv. Det kostar runt 1000 lappen och du kan få ut så himla mycket av det här objektivet. När man köper en kamera så får man ofta med ett objektiv med kameran som kallas kit-objektiv. Det är ofta ett zoomobjektiv som har en lite högre bländare. Det kan vara 3,5 till 6,5 till exempel. Och det här är då ett fast objektiv. En zoom kan man ändra brännvidden på, medan ett fast objektiv, där behöver du själv flytta dig fram och tillbaka. Du kan alltså inte zooma. En fördel med fasta objektiv är att man kan ofta öppna upp bländaren så att man kan gå ner i väldigt låga bländartal och få kort skärpedjup. Om du vill lära dig mer om kamerans manuella inställningar så har jag gjort en video som jag länkar här uppe, så kan du kolla in den först. Jag har också gjort en video om olika objektiv och olika brännvidd och jag länkar den med i beskrivningen. Så kan ni titta där ifall ni undrar vad jag pratar om. Fördelen med att kunna få väldigt kort skärpedjup är dels att det är lättare att fota i mörka situationer om man behöver släppa in mer ljus i kameran. Men också att jag till exempel tycker det är väldigt fint. Jag har ganska kort skärpedjup nu. Jag har bländare 2,8. Och anledningen till att jag inte öppnar upp mer är att jag filmar nu. Och när man filmar så kanske man vill ha lite mer fokus på ett större område eftersom man rör sig lite mer. Och det kanske inte är så fint att bara ha fokus på ett öga. Jag tycker om att använda fasta objektiv när jag fotar porträtt just för att jag tycker så himla mycket om kort skärpedjup. Med ett kort skärpedjup får man inte bara en suddig bakgrund, utan man kan även få fin bokeh, det vill säga fina mönster av det korta skärpedjupet i bakgrunden. Men framförallt så ramar det in personen som du fotograferar väldigt bra. Om man har långt skärpedjup så kan det hända att bakgrunden blir mer i fokus och det gör att ögat inte dras till den du fotar. Det här objektivet är ju väldigt billigt jämfört med många andra objektiv som man kan köpa, men man kan få ut väldigt fina bilder av det. Så om du har köpt en kamera och har ett objektiv och vill ta dina bilder till nästa nivå, då kan jag verkligen varmt rekommendera att man satsar på det här objektivet. För det är verkligen väldigt stor skillnad i bilderna. Så om vi tittar på lite exempel, bilder som jag har tagit på mig själv. Och om ni vill se hur jag tar kort på mig själv och fjärrstyr med min mobil, då finns det också en video för det här nedanför. Men här kan vi jämföra då lite exempelbilder på mig fotade med det här objektivet med bländare 2,8 och bländare 8. Och som ni ser, det med kort skärpedjup ramar in mig väldigt mycket bättre än det med lite längre skärpedjup. 50mm kanske man använder främst för fotoporträtt, men jag tänker att vi ska ta några naturbilder också bara för att visa. Jag tycker att 50mm är en himla trevlig brännvidd för att det är inte för vitt och det är inte tele, utan det är precis lagom för att rama in det man fotograferar. Det är såklart en smaksak, men så tycker jag. En sak med det här objektivet är att det låter ganska mycket när man fotograferar, om ni lyssnar här. Så när man fokuserar låter det ganska mycket, så man kanske inte skulle använda det här för att filma med om man vill vlogga till exempel. Så om man inte har så stor budget men ändå vill uppgradera ett objektiv, då hade jag verkligen rekommenderat det här. Sen så är det väl som med allt annat, man får till viss del vad man betalar för. För om man ska betala kunde kanske man vill steppa upp ännu mer i kvalitet. Men man kan göra väldigt mycket fina saker med det här objektivet och man kan vara väldigt kreativ. Det var nog allt för den här gången. Glöm inte att prenumerera och tumma upp videon om ni tyckte om den. Kommentera gärna ner den om ni har frågor eller förslag på andra videor som ni vill se. Ha det bra så länge så hörs vi snart igen. Hej då!